kära vänner, då är vi alldeles strax framme i Stockholm. Och jag ville bara säga från bistron här och hälsa att vi har öppet ett par minuter till. Så är det någonting som ni absolut är sugna på, så skutta in här. Så ett par minuter på er att handla. Välkommen! Då har vi Globen på vår högra sida, det betyder att vi rullar in mot Stockholm central, och Stockholm central är också vår tågslutstation. Vi kommer att ankomma spår 17, betyder att det blir avstigning på vänster sida i tågets färdriktning. Här i Stockholm så har vi byte för resande som ska vidare mot Märsta, Knivsta och Uppsala. Tåget avgår 15.10 från spår 3. 15.14 så har vi tåg mot Enköping, slutstation i Göteborg. Det tåget avgår från spår nummer 13. Slutligen så har vi regionaltåg mot Arlanda och Gävle. Det tåget avgår 15.22 från spår 18B. Och spår 18B det blir på andra sidan plattformen, på den plattformen som vi ankommer till. Innan ni kliver av tåget till Stockholm, så tacksamma om ni lägger upp skräppåsarna på stolarna, så slipper våra kollegor som ställer tågen att krypa längs golvet. Vi tackar på förhand för detta och säger tack så mycket för att ni har rest med oss idag. Vi hälsar er alla varmt välkomna åter och önskar er en riktig... In just a few minutes we are arriving in Stockholm. Stockholm is our final destination. We are arriving platform number 17 and you will find the exit on your left hand side. We are connecting train for Arlanda Airport, Gävle, train depart. Yeah.
To chodzi o to, że twój świat się robi kolorowy, a później bez nich nie jest już kolorowy. To jest na co. Ale alternatywy nie jest dobry. Przyszedł z tym pan, czy stary. Nie, że wziął się za akwarium. Ja mam pierwszy.